1382 eller 1361 vad säger den? Figuren visar grafen till y är lika med f av x, beräkna f av negativ 2. Men vi vet att f av x är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Därför att det här är exponentiell funktion i stor där redan. Så vi har två punkter som till vår förfogande. Så är den första blir det 1 upp 200. Och den andra blir det 1, 2, 3, 3 och 50. Okay. Vi kan börja med vilket som egentligen. Då kan vi väl börja med att lösa C då. Det vet vi där redan. Jag hoppas att det är exakt, men vad blir det? 1, 2, 3, 400. Står där, men vi får se om det är sant. Vi får se. Om det är 400 som är C. Men jag vill inte satsa att vi plockar våra värde där. Det är de två punkter som de gav oss. Det är den som vi ska använda. Så när I är 200. Så har vi C multiplicerar A upphöjt till 1. Om vi löser C så har vi. Löser ut C så har vi A där. Dividerar med A. Så har vi C är lika med 200. Dividerar med A. Men vi har en till punkt där. Jag kan använda det också. Så har vi 50. Är lika med C som är. Det vet inte vi än. Multiplicerar med A upphöjt till 3. Om vi dividerar med A upphöjt till 3. Båda led. A upphöjt till 3. Så får vi också C är lika med 50. Dividerar med A upphöjt till 3. Så det visade sig att den här. Och den här. Är lika. Så vi kan sätta in dem i ekvation. Så har vi 200 här. Dividerar med A. Är lika med 50. Dividerar med A upphöjt till 3. Så om vi multiplicerar båda led med A upphöjt till 3. A upphöjt till 3 där. Multiplicerar vi. Så att den här blir 1. Men jag vill bli av också med 200. Så om vi dividerar båda led med 200. Med 200. Så den här blir 1. Så A upphöjt till 3. Dividerar med A. Så blir A upphöjt till 2. Är lika med 50. Dividerar med 200. Det är 0,25. Det är en fjärdedel. Den här är 1. Den här är 4. En fjärdedel. Okej. Okay. Och vi tar ruten ur till båda. Så har vi A. Är lika med 0,5. Därför 0,5. Ja, precis. Okej. Okay. Då har vi C nu då. C är lika med 200 dividerat med 0,5. Det är samma sak att multiplicera med 2. Då har vi 400. Det hade vi rätt där redan. 400. Så för att skriva nu då. F av x är lika med 400 multiplicera med 0,5 upphöjt till x. F av negativ 2, det är den som vi skulle räkna. Så har vi 400. Det blir med 0,5 upphöjt till negativ 2. Då har vi 400. Så det här med 1 dividerar med 0,5 upphöjt till 2. Så har vi 400. Det blir med 1 25 till 0,25. Dividerat med den. Så om vi 400 dividerar med 0,25. Det blir 1600. Därför att det är samma sak att. Förläng den här med 4. Förläng den här med 4. Så har vi. 1600. Dividerat med 1. Den här blir 1 då. Om vi förlänger det med 4. Så blir det 1600.